Välkomna ska ni vara till den här filmen där vi ska ta och dela upp den här layouten från det här wireframe-programmet som heter Prototype, som är ett fantastiskt bra program, ner till då HTML i första delen och sen så till CSS i den andra delen. Och det här är lite gärna utseendet jag har valt för min sajt. Jag ska ha en logotyp längst upp, ska ha någon form av image slider, en meny, har någon form av säljande text här och ska vi ha lite olika produkter där längst ner. Och det första handlar om att på något sätt identifiera olika områden inne på den här sajten där vi ska dela upp den helt enkelt i bra stycken. Och jag ska köra lite rött streck här. Det visar hur jag ska dela upp den. Det första sträcker linjen runt om då, det ska någon form av wrapper tag där jag ska på något sätt skapa ett innehåll. Ovanför det röda strecket ska den få en header med en meny och en logotyp i. Vi kommer då dela av för den här image slidern. Vi kommer ha en avdelning för den här säljande texten och så kommer vi ha en avdelning ovanför den här som handlar om produkter och under då en footer. Och sen kommer vi då dela upp de här underliggande blocken lite grann. Så vi kommer helt enkelt skapa ett slags rutnätverk. Det var ett svårt ord att säga. För de här olika blocken. Så vi ska väl ha en där också. Så får menyn ligga och flöda fritt där på höger sida. Så det här ska på något sätt försöka koda upp i HTML helt enkelt. Biet kommer lite grann som grädde på moset sen i och med att den ska ligga på. Så är det lite speciellt och den tar vi till slut. Och där ska jag ta och exportera ut den här filen. Sådär. Och nu har jag då tagit och exporterat ut filen. Jag har lagt den här på högersidan. Och tanken är då att vi ska kunna koda helt enkelt det vi ser här. Så jag ska försöka vara så tydlig som möjligt vad det jag gör och varför jag gör det. Jag startar igång ett helt nytt dokument i Dreamweaver. Och jag använder Dreamweaver CS6. Och nu gick jag in på arkiv. Arkiv och nytt. Fick jag då välja HTML. Och sen så kan jag då välja vilken dokumenttyp jag vill ha. Jag vill använda HTML5. Och så klickar jag på skapa. Och här har vi då ett HTML5-dokument. Och det jag börjar med då är att jag vill positionera mig mellan mina bordetaggar. Det här vi skriver min kod. Och det första jag ska börja med då, det är en box som ska ligga runt mitt dokument. Ska försöka göra lite större till en början i alla fall. Och vi gör då helt enkelt en div-tag som ger en id som är dubbelt till wrapper. Och vi ska då ta och sluta den. Och jag brukar allt som oftast försöka att vara tydlig med mig själv. Och kommentera den koden jag gör att okej, det är den här div-taggen då som är slutet på wrappen. Till början, ja, ska vi försöka och förverkliga då den här header-taggen. Och det finns ju faktiskt en färdig header-tagg i HTML5. Och då ska vi försöka använda dem i så stor utsträckning som möjligt. Och den här header-taggen, den beter sig precis som en helt vanlig div-tagg. Och den enda skillnaden är att webbläsare förstår att okej, i den här header-taggen så finns saker och ting som hör hemma i sidhuvud. Det kan vara logotyp, det kan vara en meny kanske och så vidare. Till början, aha, ska vi försöka ta och lägga in den här bilden. Och jag kommer faktiskt försöka göra en div-tagg även för den här. Döper den till logo så länge. Och här inne kommer det ligga en bild här senare. logo.jpg. Och till höger här, ja, då har vi vår meny. Så vi gör även en tagg på den. Och här har vi faktiskt en färdig tagg som heter nav som vi ska ta använda oss av. Och man kan ju använda länkar på många olika delar utav sajten, men just nav-taggen är lite speciell för här ska man då lägga sin huvudsakliga navigation. Det är det som är syftet att den ska finnas här inne. Och för att bygga upp den här menyn så ska jag använda mig av en oordnad lista som har då
UL som sin tagg då för unordered list. Och i den här så kommer jag då lägga ett x antal list items som då kommer vara mina länkar helt enkelt. Jag kommer då antagligen ha 4-5 knappar där till en början och står och klistrar upp dem. Sådär. Jag kan faktiskt skriva här. Biodling. Kanske inte har nämnt den. Det här är en sajt då som handlar just om biodling. Kontakt. Så. Nu är vi klar vår header-del. Och i den då så har vi fått med vår logotype. Jag lagt den inom en div-tag. Och vi har då stoppat in vår navigationsavdelning då för vår meny. Och här tar vi helt enkelt och stänger butiken för headern. Och vill man ska man ta bort några av de här mellanrummen. Det kan vara skönt att ha dem när man kodar och sen så stänger man igen dem sen. Vi går vidare och här då så ska vi ha vår image slider. Och innehållet här än är ju inte helt klart, men vi tar det helt enkelt och skriver här inne. Så vi inte glömmer bort vad det var vi skulle ha där inne i sen. Vi har klart vår image slider. Vi kommer nu ner till vår text. Så vi kan döpa den till. Indextext söker den. Den kommer ligga på första sidan. Det är därför döper den till index. Och här ska vi då ha en h1-tagg. Är nog tanken. Eller om vi kör en h2-tagg där. Om vi vill spara h1-tagg till någonting senare. H2. Någonting liknande sådär. Nu är det klart för en säljande textbox. Och det jag gör då, så ni kanske har märkt att jag skjuter in med en tab varje gång man har något innehåll då, så ligger innanför en viss tag. Och det gör att det blir ganska enkelt att läsa min kod. Nu har jag kommit ner till den här avdelningen med de olika produkterna. Och här kommer jag använda en klass istället för en ID. Och döper den till produktboxar. Och det här nog ska heta då indextext med ett underscore istället, tror jag är bäst. Och tittar man i de här då. Jag ska göra en utav dem och ska kopiera upp dem sen. Så kommer du då lägga dels en bild. Och sen så kommer du lägga ett stycke i den här då som handlar om information. Så börjar helt enkelt i den här att göra en image tag. Produkt.jpg. Vi är inte helt säkra på vad den ska heta än så länge. Under den så ska vi då ha en specifik div-tag för
gör den också till en klass. Och där får du hitta box info. Och här då ska vi helt enkelt ta och infoga lite förslagstext. Frågan om vi har någon sån här inne. Jag tar och lånar lite grann från Prototyper istället. Fasligt hur mycket jag fick. Här ska då informationen ligga om vad just den här produkten handlar om. Jag kan inte få göra så. Jag skulle vilja tabba in även den här texten. Sluta mina försök här. Det går varken framåt eller bakåt, känner jag. Sätter tillbaka i alla fall den sluttyptaggen så att den ligger rätt. Och den ligger rätt. Så de här boxarna så ligger den nere nu då. Nu försöker jag få fram den också. Där är den. Produkten först. Och under där då så ligger våran lilla box med produkten och infon. Och längst ner då ska vi då ha en kontakt. Och jag lägger den innanför footer-taggen. Sätter den en p-tagg och sätter även en klass på den som skulle kunna heta kontakt. Och det här handlar helt enkelt om att jag kommer säkert ha fler p-taggar i min sajt. Och att det här då handlar om precis som kontakt så jag kan styra utseendet på den. Och här ska det stå Malmsköld biodling. Telefon. E-post. Och så vidare. Och här har vi egentligen byggt upp hela den här sajten i HTML. Det har gått ganska fort. Jag hoppas att ni har varit med. Och för skojs skull så hade det varit kul att se på hur ser nu det här ut. Det ser lite tokigt ut. Vi ska faktiskt ta och kolla här i en webbläsare hur det egentligen ser ut. Spara. Det blir inte test så länge. Här har vi den då. Vi har vår meny, vi har image-sliden, vi har den säljande texten och sen så kommer då den första utav boxarna. Här ser vi någonting som vi har missat. Jag har ju faktiskt bara gjort en utav mina produktboxar. Jag har inte gjort tre stycken utav dem som det ska vara. Jag har ju bara gjort en, så tar jag och kopierar den. Klistrar in den. Vi ska ha tre såna här boxar. Och så tar vi och sparar den igen. Spännande var det här, vad man såg när man tittade på designen. För jag såg att det inte finns något avslut för nav och inget för header. Gå tillbaka och titta i koden här. Jag startar ju nav. Återkommer om jag hittar någon lösning på det där problemet. Men än så länge så funkar det kanon. Vi släpper den där så länge. Kolla vidare på nästa film där vi börjar och strukturera upp det här med hjälp av CSS.